Då ska vi se, då ska jag lösa den här ekvationen. Jag ser att jag har en täljare delat med 3 här, lika med 0. Så det jag börjar med att göra är att jag multiplicerar båda sidorna med 3. Och då kommer den och den att ta ut varandra. Så jag får 3y plus y i kvadrat, är lika med 0 gånger 3, det är 0. Sen kan jag ju antingen ställa upp det här och lösa med pq-formel. Alltså lösningsformel för andra gradsekvationer eller så kan jag här faktorisera ett y. Och Det är det mycket mer smidiga sättet att lösa den här på och det går mycket snabbare. Så att jag faktoriserar det här genom att bryta ut ett y ur de här två termerna. Så då får jag att y parentes och då har jag en trea kvar där. Och där är ett y och det här är lika med noll och Då har jag två stycken faktorer. Jag har y och jag har hela parentesen som är faktor. och Resultatet blir noll och när jag multiplicerar två eller flera tal med varandra. Ser jag att produkten blir noll så måste en eller flera av faktorerna vara noll. Så det ena sättet som den här likheten gäller och man får en lösning. Det är när y är lika med noll. Så det är det första alternativet. Eller att 3 plus y är lika med 0 Och då ser jag för att få yet ensamt här så tar jag minus 3 på båda sidor. Då kommer de två att ta ut varandra och jag får att y är lika med minus 3 Så svar här. Jag har två lösningar. Min första lösning y1 det är vid minus 3 och min andra lösning den är vid noll. Sådär. Och vilket som jag sätter som y1 och vilket som jag sätter som y2 det spelar ingen roll men jag brukar gå från vänster till höger på tallinjen och sätta de negativa först om jag kommer ihåg. Annars så sätter jag dem lite grann på känn.